år, älskling. Tänk, du har stått ut med mig ett helt år. Alltså typ, det är typ det enda mitt flöde består av just nu. Om jag hittar min mobil. Alltså hon har ju skrivit massor om hur födseln gick och sådär. Och tydligen så ska det ha gått bra. Alltså hon var ju jätterädd, kommer jag ihåg, när vi var yngre. Om att hon skulle få massa komplikationer och sådär. Men alltså det verkade gå bra. Alltså jag skrev till henne direkt efter. Som jag fick reda på det. Men ja, då verkade allt bra. Och det verkade bra mellan henne och hon och hennes kille också. Så att ja, det är kul. Här, vänta. Jag tror att jag har hittat en bild. Vänta. Här.